Den är tuff. 2016, 9 april. Vad käkar du nu? Jag är tuba till, men mamma sa att jag måste rädda. Vill ni ha någon politik? Nej tack, jag har varit med. Jag vill ha cola. Jag vill ha cola. Nej, det finns inte cola. Det är de nordiska lagen samlade. Ja, det snart igång. Nej, tjena. Hej! Hej! Vad är det du, man? Hallå, hej! Jag ska bara säga några ord. Ja. De spelar idag snällt och fint och vi åker till Barcelona. Jag är med också i Barcelona. Tack ska du ha. Vi håller tummarna. Nej.